jävlar vad stor den är. Jävlar. Kom igen Olli. Var jävlar. Fy fan vilken fisk. Se på fiskjäveln Olli. Nej det får du inte. Det är det god. Tromsöresa 2000. Skit i. Första dagen i Tromsö. Vi startar med att fiska lite i älven. Idag är det dags för fjällvandring uppe i bergen. Dag nummer 3 är vi på. Let's go. Nu är vi framme här på Lavön. Stugan. God dag. You need protection from mosquitoes. Yes. Tog den lång tid eller? Nej. Jag tror du kan hålla med en hand i sig. Jag tror du är tillräckligt biff. Så dör han nu på kamera. Dinner is served, bitches. Yo. I have 4. I have. Pyromanpojkarna i farten. Du kommer på lungcancer. Du tar med penistarmen. Grillar penistarmen. Thumbs down for lavon. Nu vandrar vi hem hos pojkar. Nya tag imorgon. Ajemen! Ajemen! Nya tag imorgon ute på havet. Stor fisk. Bam, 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 bam. Då blir det havsfiske. Vi har ingen motor så vi får ro. Vi har rott utanför huset här nu. 200 meter. Fått en fin torsk, fått lite torsk. Största än så länge. Okej. Bra jobbat. Jag tror inte det är så djupt. Hej. Där, jajamän. En god liten törsk.
så vild på den. En god törsk. Mm. Det är inte illa pinkas för den här lilla båten. En 5 kilos och en 3 kilos. Hej, jag heter Lars. Ja, dag 5 på väg mot Olderviks älvfiske. Vi ska dra lite havsröding och förhoppningsvis lite lax. Om vi kommer fram då, om inte bensinen tar slut. Vi har inte ens kommit fram till älven ännu. Shit, det var dumt. Nu går vi runt och knackar hus och frågar om bensin. Vi har knappa liten kvar. Ja, nu har vi gått och frågat typ 10 pers, knackat hus och vi bara... Ingen vill hjälpa oss, alltså vi har ingen bensin. Nu går vi bilen dör när som helst. Nu går vi och rånar bensin. Jag har fått nog av det här nu. Hoppa in i bilen. Tyvärr är det sista alternativet. Vi måste stjäla. Okej. Eftersom det otänkbara har inträffat och vi inte har någon bensin kvar alls. Och ingen vill hjälpa oss i hela den här lilla byn. Så har vi fått stjäla. Jag hittar en full dunk i den här lilla båten här. Det är många lite. Oj, jag vet inte. Kommer det ingenting? Och du får hålla högre upp. Du måste hålla högre upp alltså. Lyft upp den högt va. Och så Isak, böj dig ner längre alltså. Så jag Isak. Jag sa ju det om du böjer dig. Kör in den. Spy Isak. Okej, bra, nu fyller vi. Jag kallar sig med bensin. Har vi något dricka? Åh, fy fan. Isak, up top. Mission complete. The final moment. Vad kommer hända nu när vi startar? Start the engine. Nyckel. Yes. Och vänta bara, nu är det en minut. Så här får man vandra genom skogen för att komma ner till älven. Det är så sjukt mycket mygg här också, så man får fan utrusta sig väl. Det måste ju stå någon jävel i den här frågan. Jag drog ju brisen en eftermiddag. Landar brisen här, det är jäveln där borta. Vad är det fel på fiskarna egentligen? Ja, första gäller sträckan i älven har bara levererat två bäcköringar. Ingen lax och ingen havsröding nu. Men det är fint. Älven suger b****. Men hur mår du? Du är bortfarande på topp. Nu på kvällen så har vi gått till... En sjö precis ovanför stugan. Var det någon fisk? Do you ever? Nej.
Det är tufft här i Tromsö. Vad ser du fan? Åh jävlar, den ser ut fin. Ja. Kolla det där, det där är guld. Åh jävlar, vad fin han var. Det är där killar. Vad fan? Skulle ha det. Ögat. En god jävla öring tog på meter. Meter med mask. Vad kan han vara? 45-50 cm. Ja. Cirka 1,5 kilo. Sticker han. Kolla den kamouflagen, man ser han inte ens. Omöjligt att se en öring här. Jag vet inte, jag ser han inte ens själv. Det är för man ska gå fram till kanten här, Kira. Ja, up top. Ja, men gud. Ja, idag är det näst sista dagen och nu är vi på väg mot målselva. Ja, och så ska vi fiska lax. Och havsöring, precis. Han var så jävla trött, han sitter och roar och det jävlar. Fan, det är jävla. Vi har varit och kollat på målselvafossen. Jävlar vad fint det var, alltså vi så, under tiden vi stod där så såg vi en kille dra en lax. Det är riktigt, riktigt nice här. Är ni taggade nu gubbar eller? Vi har kommit fram till första sektionen i målselva. Kolla den här forsen alltså. Dansa, shit. Här står de. Så, nu går jag här längs målselva. Isa golver rensat varsitt drag. Jag ser den här ut att vi kan smälla på en jävla. Ja, nu ska vi testa lite. Än har vi inte fått någon fisk, men... Jag har haft några små jävlar efter. Han verkar glada minen ni verkar ha när ni står här i målselva, en av de bästa laxälvarna i världen, typ. Filmer. Kanske inte i världen, men i Norge i alla fall. Du får fortsätta kämpa bara. Laxen finns här. Alltså, har du sett den? Ja. Kom igen! Ja, här är i alla fall jag riggad. Det är lite gött. Meter ute i forsen. Åh, helvete ute i forsen. Snacka 100 meter. Ska du få fisk nu? Fan vad gött. Här sitter Oliver och försöker tända en brasa också. Så gå sådär. Rappi, rappi. Efter en lång, jävlig dag i målselva. Kommer vi hem jävla dag. Med zero fishes. Nej, zero vi fick tre fiskar. Ja. Ädelfiskarna, over and out. Fin fisk eller? Ja. Vad är det tjock jag har? Vad har vi resten på den? Fett belly. Stor sej, nice. Nu blir han arg. Ja, det var kvärt. Det var fan ingen. Fan vad nice. Är det största sejen i botten eller? Ja, det vet jag. Håll han mot det här. Så ja. Ja, det var fint. Ja, akta jackorna. Akta jackorna. Det är... känns det, Oli? Är det tungt? Det är tungt. Jävlar mig. Nej, vad fan är det?
Hela jävla veven är helt skev. Jag drar lite bort så. Kommer jag med det här så slipper jag. Nej! Veva ändå. Hur fan ska jag... Ja, antingen fick du fisk precis eller så håller vi dig. Vad fan var det då? Var det ingen fisk? Nej, det var ju syntur. Du hade en hade på. Var ju fisk. Men vad var du hade la fisk innan? Det var det måste ha släppt. Är det stor ursäk eller? Det känns rätt tung. Jag stod inte ens och pilkade nu. Det är en felkrogad torsk. Fan. Ulrik. Jag tappade en jävligt stor fisk vid och jävligt långt. Jag måste ha varit 40 kilo straight att tappa alltså. Ja, jag tror det var mer alltså. Det måste ha varit 50-60 alltså. Det var en god jävla. Den hoppade innan den släppte. Han knäckte ju för fan rulljäveln. Ah. Det här går, det var en stor fisk som jag var. Och så är det en rolig grej. Vad tycker Melle då?